Folke Klingberg, jättetrevligt att ha dig här på Projektnäring. Tack för en fantastisk presentation. Och du har pratat om grit. Vad är grit? Grit är personlighetsdrag kan man säga, som handlar om att vara uthållig, hålla fast vid ett intresse eller ett målsättning över lång tid. Och att inte ge upp vid motsättningar. Och det som är intressant med det här begreppet är att man har sett att det är relevant inom så många olika områden. Vi stöter på det därför att vi är intresserade av barns lärande. För att barn ska lära sig så måste de ha ett inre intresse. Det är nödvändigt. Men de är inte tillräckligt, utan de måste också kämpa. Och tittar man utanför skolan så verkar det här vara relevant i många olika områden. Man har sett att det gäller för gymnasieelever, det gäller för universitetsstuderande, men det gäller också ute i yrkeslivet där man måste ha kombinationen. Både ett eget inre intresse, men också ett inre driv också. Och inte ge upp. Och du visar oss många exempel på det, att verkligen att vi ska ha det. Kan man ta en tablett? Hur kan man få man mer grit? Det är ingen som vet, det är ingen som har ett enkelt svar på det här. En del psykologer tror då att det som kräver grit också fostrar grit. Det vill säga att jobba med långsiktiga mål och träna sig på att inte ge upp, att uppmuntra det i sig har en positiv effekt. Så det kanske skulle vara bra om jag gick hem och byggde korthus då? Eller? Det vet jag inte om det är det bästa exemplet, men om du bestämde dig för att lära dig italienska kanske på det. 3 år. Ja. Jag vet inte. Men det måste naturligtvis vara meningsfulla projekt. Men det handlar också om en tro på att ens förmåga kan förändras om man anstränger sig. Det som man kallar för growth mindset. Det vill säga, du kämpar inte om du inte tror att du kan komma i mål, kan nå en förändring åtminstone. Tusen tack, Torkel Kling. Tack för det.